Hej på er och hoppas ni har det bra. Vet ni att nu ska vi åka vidare och idag så ska vi bland annat gå upp på Dundret i Gällivare. Så jag tycker att, ja, följ med oss. Det vore kul tycker vi. Nu hittar vi så fina platser så det var svårt att bestämma sig var vi ska inta vårat 11-kaffe. Nu har vi inte sett några husbilar, men jag vet att förra gången så såg vi flera husbilar som körde upp hit. Det här blir bra. Ja, sämre utsikt kan man ju leta efter. Det här var ju bättre än där borta. Ja, jättefint. Dags för en liten vandring innan vi dricker kaffe. Det smakar väl lite bättre, sa David, innan om man har promenerat först. Efteråt kan man inte gå nästan. Nej. Det är mycket gott. Vi ska gå upp på den här toppen här. Det var 1,4 kilometer till någon sorts toppstuga, så att jag ska bara se hur det ser ut här efter kullen. Men upp dit är ju nästan 1 kilometer ifrån bilen, tror jag. Det stod faktiskt att mellan den var det 6 juni och 11 juli så kan man se midnattssolen härifrån om det är klart väder. Och idag är det faktiskt den 9 juli, men det ser inte ut som att det skulle vara helt klart ikväll. Så det blir nog inte så att vi stannar här. Vi har ju sett det. Ja, men det är en fantastisk upplevelse att se den. Det är vacker natur, men vi har sett, det finns några andra fina platser också längre bort över efter Gällivare. Lite kryp känner man. Men jag trodde nog att det skulle vara ännu mer. Härligt. Jag tror att jag vill gå till nästa knös. Ja. Följer du med? Vi har ju nerför sen hem.
Det är ju det här låga riset som man ser här, som sen blir gul-orange fram på hösten och som gör att man säger att fjället brinner. Det är otroligt vackert då också. Det här läste jag man räknar inte det till fjällkedjan, till fjäll alltså, utan man kallar det urberg. Och Dundret är lite unikt eftersom här samsas både massa vandringsleder, det är ett speciellt växterike och skidåkning. Och det ska vara lite unikt. Informationen fanns där nere vid parkeringen. Där långt nere så ser man Gällivare. Träffade en trevlig vandrare här nyss och vi började prata. Så där bara by accident typ. Och vi kom in lite grann på Norrland, vi kom in på friheten. Hon själv var från Stockholm, lugnet. Ja, vi kom in på covid, för hon sa så här nämligen. Hon sa, snygga glasögon du har. De matchar din tröja. Ja men tack sa jag. Det var ju kul att höra. Och så sa jag, ja, problemet med dem just nu är att de skaver mig bakom ena örat. Därför att när folk kramas så har de tryckt till dem. Och då sa hon, men du, var glad att folk kramar dig. Det betyder ju att de tycker om dig. Ja men du, okej, med lite skav bakom örat ett tag tills jag kommer till en optiker som får fixa till det. Det är ju så. Och hon sa med att vi får inte tappa bort det här med att se varann, att krama varann, ja, covid gjorde förändringar med människor under en tid, vilket var väldigt jobbigt. Men vi måste tillbaka till det här att bry oss om varann igen. Så sant. Så skavet bakom örat får jag stå ut med. Och nu ska jag enligt henne snart kunna se den här toppstugan. David vänder tillbaka till bilen så att jag går sista biten själv här. Men det går ju bra det med när man träffar trevligt folk. Här ser man olika vandringsleder. Och jag har alltså gått 1,4 kilometer från parkeringen här nere. På en jättebra planerad stig. Det här är alltså Åkes toppstuga. Där är parkering för hundar. Ha. Men som sagt, det var inte öppet nu. Sommar 2026. Ska se vad det står. Lördagar och söndagar 11 till 15 under hela juli. Det här är nog en toalett tror jag. Oj, oj, oj. Så fint. Enligt kartan som sitter här så tror jag att det är Kebnekaise vi ser rakt fram. Men den är täckt av molntopparna.
Ja, toan var faktiskt öppen. Men inget papper. Men fräsch och fin toa var det. Utsikten från toan var inte fel. Så fanns det handsprit här. Och har man då eget toapapper med sig så går det bra. Så, då ska vi gå tillbaka efter den här promenaden. Som i stort sett var uppför faktiskt. Perfekt dag att vara ute och gå också för att det är ingen regn men ändå inte supervarmt utan behagligt när man rör på sig då. Annars kanske som sagt lite mygg och sånt kommer, men jag har inte alls tyckt att det har varit farligt. Alltså när man nästan förväntar sig mycket mer. Men inte någonstans där vi har stannat hittills den här dryga veckan så har det varit mygg så att vi har inte ens mort oss. Det var en skön förmiddagspromenad. Och så lugnt och så fint. Jag kan verkligen rekommendera att åka upp här på berget. Det finns ju hur många leder att gå här som helst. Det här var en av dem. 1,5 kilometer. Och som sagt på söndagar under hela sommaren så är det öppet kafé där uppe. Jättehärligt, jättemysigt. Så nu ska vi väl bara kanske ta vårat kaffe och sen ska vi åka vidare, får vi se var vi hamnar idag. Är ni med oss? Där vi parkerade så var vi på, vad var det nu då? 740 meter eller något sånt där över havet. Så därför går det mycket nerför nu. Nu har vi kommit till Gällivare. Och jag blir så... andra avfarten, rondellen. Jag blir så glad på något vis. Även om jag vet historien kring Gällivare en del och allt det här med gruvor och sånt, så var det mycket nytt och fräscht jämfört med det vi har sett i en del byar vi har åkt. Det
känns som att samhället Vart Kör är det? in på Malmbergsvägen vid andra avfarten i rondellen. Jag vet inte vart. Ja, Ja, här kommer den. jag tror faktiskt David att vi var och handlade här sist också. Det är som att jag känner igen det här. Så, Men härifrån ska vi ju köra en annan väg än vi gjorde förra gången. Se här. Det är så fräscht. Och här också. jag tror inte det här var så lätt att hitta den där Ica. Nej, Det verkar ligga lite utkanten. ligger väl här framme snart. Ja, det ska ju fortsätta igen. Kör in på E35 vid andra avfarten i rondellen. Här har vi ett helt nytt och stort område. Som i de flesta städer, att det ligger lite utanför. Men det här var väldigt utanför kändes det som. Ja, Här står det också centrum, så jag vet inte. Ah ja, centrum är till vänster. Okej. ja, men vi ska till höger. Ja, affären låg ju här på höger sida. Sväng höger in på Sommarvägen. Kör sedan in i rondellen. Ja, det var lite knepigt. Är det här? Här är det, här säger Quantum till höger. Alltså nu har vi fått besök. Han kom i väldig fart, men jag hann inte med att filma honom. Ja, han verkar gå, han följer vägen härifrån. Så här ser platsen ut. En väldigt, väldigt enkel toa, men funktionell. Provar lite på hur kräsen man är. Jag tycker det var okej ändå. Och här finns det bra. Där är en stor soptunna och så finns det lite gröna tunnor lite längre bort. Helt okej. Nu ska jag gå in och se om jag ska börja redigera någon film kanske. Innan man får lite för mycket material. Nu har de skickat ett nytt långt brev. Fullt av förblåsning. Men där finns också någonting annat. Det här är alltså Linaälven som går här. Och det är ju lite trafik på den här vägen, men väldigt, väldigt lite. Ingenting som stör. Det är väldigt lite mygg, vet ni. Det är lite grann om det blir mulet. Det märkte vi igår kväll också, men vi har inte haft några mygg i bussen. Fast vi hade dörren uppe ganska länge, för det kom några från Gällivare kommun och pratade med oss, för de hade fått in bilder på att det skulle vara skräpigt soptunnor som hade gått sönder någonstans. Vilket inte var här då, vad vi förstår. Men jättetrevliga, så vi pratade med dem en lång stund. Och då hade vi dörren öppen och tänkte att nu blir det mycket mygg. Och några blev det, men absolut inte alls någon fara. Och idag så, när jag sitter ute, så är det ingen fara alls.
en skön natt på den här fina gratis parkeringen. Vi har sovit gott och ska åka vidare idag. Vi kommer att åka mot Tärendö. Och där har vi några saker som vi ska titta på. Får se, vi kanske till och med stannar där i natt. Vi får se, jag har inte bestämt riktigt än. Ja, det här får väl bli allt för den här filmen. Och tack för att ni tittar. Och kommentera gärna ännu mer. Och prenumererar ni så tycker vi att det är kul. Vet ni, man kan också dela en film till några ni känner. Så kanske det är fler som får titta. Under filmen så finns det bredvid prenumerera och gilla-knappen så finns det en liten pil böj till höger tror jag den är. Om man klickar på den så kan man dela och till någon av sina bekanta. Så gör gärna det. Men tack för oss och ha fortsatt bra dag. Vi återkommer.